I förra vloggen så pratade jag ju om ett skåp som jag hade hittat på Marketplace. Alltså det var typ det smidigaste någonsin. Jag skrev till personen och så bestämde vi typ så här tid när jag skulle komma och hämta det. Och ja, och så tänkte jag, ja men jag kan ändå köra och hämta det själv liksom med bilen och bla bla bla. Men sen så när hon skrev adressen så bara jag, vänta nu, där bor jag. Det är någon granne här i lägenhetshuset som säljer skåpet. Så det blir ju skitsmidigt. Jag behöver liksom inte köra någonstans, bära in i bilen och sånt här. Allt jag behöver göra är att bära in skåpet i hissen, åka upp och bära in det i lägenheten. Så det är jättesmidigt. Så himla sjukt egentligen. Alltså ibland har man bara jättetur. Här har vi skåpet. Jag ska bara ta och tvätta av det lite för att det var lite skitigt här. Jag använder Pink Stuff. Alltså jag trodde inte att det här skulle vara bra innan jag testade det här. Alltså det här är det bästa. Ta bort fan allt. Min tanke är att skåpet ska stå här. Men där är rör på denna sidan som liksom är i vägen. Så jag kommer inte kunna putta den längst in. Så jag har mätt och ritat ut här på skåpet. Och så ska jag bara såga av den biten så att jag liksom kan putta in den så långt in som möjligt. Det är inte det finaste här i världen. Men förhoppningsvis så funkar det. Jag tog även hjälp av den här. Den är lite väl långt ner. Så min tanke är att jag ska alltså sätta fötter på den. Där är en bit kvar tills den liksom slår i väggen där. Så det går redan lite. Jag är så sjukt trött idag. Alltså jag måste ha sovit jättedåligt i natt. Jag tänkte att jag skulle börja planera lite vad jag ska odla här ute. 2023. Förra året var ju första gången jag odlade någonting här på balkongen. Så då fick jag ändå en så här liten check på vad som funkar och vad som inte funkar. Jag satte ju zucchini här. Men den blev ju angripen av något skadedjur som jag inte kunde få bort. Och det slutade med att det spred sig till typ allting. Så till slut så blev jag bara helt galen. För jag tyckte det var så äckligt. Så jag bara drog upp allting. I år kommer jag inte odla någon zucchini. Jag lärde mig förra året att det var inte så trevligt. Jag har heller inte direkt tänkt att jag ska köpa några nya fröer i år. Utan jag kommer använda de här som jag redan har. Eventuellt att jag kanske ska köpa typ så att jag kan sätta salladslök. För att det använder vi mycket. Och kanske någon annan slags sallad.
garlic to put in. Poco. Två stycken, får du dem i det? Jag fick ett ketchup. Alltså jag har varit svintrött hela dagen. Och sen nu när det är dags att gå och lägga sig och sova så har jag vaknat till. Jag gjorde ordning på mitt sminkbord för några dagar sedan. För att jag har ju haft så sjukt mycket smink. Och under de senaste åren så har jag försökt så här, använda upp saker, rensa bort saker som jag absolut inte använder och som jag inte behöver. Och verkligen så här, gjort mig av med mycket grejer. Och mitt mål har liksom varit att kunna ha allt mitt smink i sminkbordet. Och nu kan jag ha det. Jag plockade faktiskt fram de här akrylförvaringen. Och så har jag lite grejer där. Och sen så har jag saker här. Just nu fokuserar jag på att använda upp typ så här läppprodukter och typ highlighters, rouge och sånt så att jag liksom kan använda upp och slänga. Jag har väldigt många ögonskuggspaletter men jag vill inte göra av mig med dem. För liksom så här, de har varit skitdyra och de är jättefina men sen liksom, jag kommer ju liksom inte göra en sminkning med den här. Men sen vet man inte. Jag kanske kommer göra det någon gång. Sen har jag ställt lite grejer. Här, lite foundations och sånt som jag behöver använda upp. Idag så använder jag ingen av dem förresten. Jag använder den här. Men den ser hemskt ut på min hud. Jag tyckte ändå det blev fint här. Så här. Känns lite lyxigt med att ha grejerna så här framme. Och egentligen hade jag ju kunnat göra mig av med ännu mer saker. Men... alltså jag vet att ibland har jag gjort så att jag har rensat bort saker. Fast jag har inte velat ha dem just då. Och sen så har det gått en stund liksom. Och så kommer jag på att jag typ vill ha det igen. Och så har jag inte det. Så vissa saker behåller jag bara för att. Men jag försöker då liksom använda sakerna lite mer. Typ som att jag så här använder mina foundations. Så det är därför min hud ser så hemskt ut. För att det här var verkligen inte... så min torra hud tyckte inte om den alls. Jag tänker att den foundationen är till och med en sån som jag liksom till och med kommer slänga. Utan att ens försöka använda upp den för att det här går liksom inte att få bra. Alltså jag har mycket torrare hud än vad jag har haft innan. Så jag kan absolut inte komma undan med många foundations som liksom är så här ganska nermattande. För att det fastnar liksom i alla torra partier. Jag tror jag ska ta en sovmorgon imorgon. Jag känner att jag behöver det. Och sen på torsdag. Det är tisdag idag. På torsdag ska jag egentligen bara spela in massa TikToks. Men utöver det så ska jag bara... ta det chill. Jag behöver städa lite också. Men annars så ska jag bara typ ligga i soffan och chilla och ta det lugnt. Alltså jag har ganska mycket att göra i helgen. Redigering och sånt här. Och även jag behöver vlogga. Så jag tänkte att jag försöker ta lite ledigt på torsdagen istället. Alltså jag har fått så sjukt mycket finnar här. Alltså på så här samma ställe. Och det är så jävla störigt. Jag köpte faktiskt en ny nattmask. För att jag beställde en ny rengöring. Jag velat lite så här fram och tillbaka vilken jag skulle köpa. Men jag tog den billigaste jag kunde hitta. Jag tror jag beställde faktiskt på apoteket. Så det blir den här Oko Face Night. Jag har använt den några gånger. Jag behöver fortfarande använda upp den här. Men jag kunde inte hålla mig. Jag ville testa den. Och än så länge har jag tyckt om den. Men alltså det är inte så mycket i en förpackning. Så den blir ju dyr eftersom det inte är så mycket produkt i. Eller dyrare. Men det var i alla fall den jag valde att köpa. Men nu har jag ju varit sjuk. Och då är jag jättedålig på att göra min hudvård. Och jag har snytit mig så mycket och sånt. Jag blir jättetorr och förstör huden. Så nu kör jag Zika Plast Barme. För om man har
förstört hudbarriären på något sätt, så är det den bästa produkten, tycker jag i alla fall. Den funkar jättebra för mig. Och den hjälper också även till så här, när jag väl får typ mycket finnar och sånt, så att det inte blir lika lätt är. Det hjälper till att läka huden lite snabbare. Och samma sak om jag får utslag och sånt här också, så hjälper denna till med det med. Det är verkligen så här mirakel. Mirakelkräm. Men det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå!